Här har vi en rolig uppgift. Figurerna visar hur antalet granar i en plantering ökar år från år. De mörka prickarna markerar de nya granarna som planteras då. Det fjärde året, det här året, så planteras 7 stycken granar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Planteringen innehöll då totalt 16 stycken granar. 1, 2, 3, 4 gånger 4. 4 gånger 4, det är 16. Ja, det stämmer. Ökningen fortsätter på samma sätt hela tiden då. Skriv ett uttryck för det totala antalet granar om x nya granar har planterats. Okej. Och om vi tänker då, om vi börjar med år 2, för år 1 är ju inte så superintressant. Hur får jag fram antalet granar? Jo, 2 multiplicerat med 2. Alltså vi har 2 stycken träd i varje rad och vi har 2 stycken rader så här. Så 2 gånger 2 ger 4. 2 gånger 2 är lika med 4. Och om vi tittar på antalet träd som planteras då, det är detsamma som 3. Vi skriver bara så. Så vi där skriver vi totalt och så sen plantera. Sådär. Så att vi kommer ihåg. För nästa så antalet träd vi har totalt, det är 3 gånger 3. 3 stycken träd i 3 stycken rader. Så 3 gånger 3, det är lika med 9. Antalet träd som placeras, det är 1, 2, 3, 4, 5. Det är 5 stycken. Och så sen gör vi likadant på det här, så är det då 4 gånger 4. 4 träd där, 4 träd där, 4 gånger 4. Totalt har vi 16. Och de som är planterade, de är 7. Och frågan är då, hur kan vi hitta här en koppling? Ja, åren här, år 2, det är ju 2. Så 2 gånger 2 är 4. År 4, ja, 4 gånger 4 är 16. Men problemet är ju det här att vi vet antalet nya granar som planteras. Vi vet inte vilket år vi har. Utan vi ska alltså koppla antalet nya granar som planterats till år. Så antal, jag skriver här. Antal nya granar ska vi alltså översätta till året. För om vi vet året så är det bara att ta det året i kvadrat. För vi kan skriva här då antal träd. Det är ju då året i kvadrat. Sådär. Så vi kan kalla det år n. Så får vi då n i kvadrat stycken träd. Sådär. Så det är inga konstigheter där. Men översättningen här, det är det som blir lite klurigt. Och hur kan vi få fram den här siffran 3, 5 och 7 ur åren 2, 3 och 4? Och då verkar det vara som vi tittar på träden här som planteras. Vi planterar 4 träd här, men bara 3 träd här. Så 4 plus 3. Och här planterar vi 3 träd där och så sen 2 träd, alltså 3 plus 2. Och här har vi 2 plus 1 träd. Så det här då, om vi skriver 7, det är detsamma som 4 träd plus 3 träd. Och där hade vi 3 träd plus 2 träd. Och där hade vi 2 träd plus 1 träd. Och det här 4, det är ju detsamma som antalet år. Och det där, det är ju ett mindre än 4. Så antalet träd, vi ska skriva då antal träd som planteras år n är då, ska vi se, det är då n, det där, och så sen plus n minus 1, det där var ju ett mindre än året, och det här kan vi skriva ihop som 2n minus 1. Så antalet träd som planteras år 1, det är detsamma som 2n minus 1. Sådär. Och det här, det där är detsamma som vårat
Det här är detsamma som då vårat x, det där x:et där. Okej, hur kan vi nu gå vidare från det här läget? Ser ni vad vi ska göra? Det vi ska göra här är att sätta det här 2n minus 1 lika med det här x:et. Därför här har vi nu tittat på antal träd som ska planteras år n. Så här har vi kopplingen till hur många träd som planteras ett visst år. Och här så har x, det betyder hur många träd som hade planterats. Så det vi sätter är att vi sätter att x är lika med 2n minus 1. Och sen, eftersom vi vet att antalet träd ett visst år n är så här många, så tar vi och löser ut n:et ur det här sambandet. Så vi adderar med 1 på båda sidor, så får vi x plus 1 är lika med 2n. Och sen dividerar vi med 2 på båda sidor, så får vi x plus 1 genom 2 är lika med n. Så vi får att n betyder antalet träd som planterades ett visst år plus 1 delat med 2. Så då tar vi och byter ut det här n:et mot x plus 1 genom 2. Och då får vi antalet träd som finns här då ett visst år. Så jag tar och så antal träd som finns totalt när man planterar x nya träd är då, och då sätter vi in det här då, x plus 1 genom 2 istället för n där, så parentes, och så blir det då x plus 1 genom 2 slutparentes upphöjt till 2. Så där har jag svaret då. Så svar x plus 1 genom 2 upphöjt till 2. Så där.